Here we go again! Tim the driver in cool. Oh, thank ass. Start engine. Oh. Wow. Asså fan. Kom på den fronten. Katten måste ju fått hoppa från en hylla till en annan. Nej, klart. Jag ser en till här. Oh, fältet är då någon. Ja, vänd mer. Ah! Oh, my god. Oh my god. Alltså jag kör iväg, vänta. Vi är på en sån bomb. Jag kör iväg för jag kan inte. Okej, jag roterar nu. Där är han. Han är där. Sen om. Ja, vänta. Ja. Där är fler. Ah, oh, shit, där. Den siktar av mig. Ja, han pekar mot oss. Oh, den träffar. Ska jag backa eller? Oh! Oh, he's dead. Oh! There he is! Lonesome cow. Oh. Let me in. Om vi vinner den här matchen så kan vi faktiskt spela tyska och kanske vinna. Can't fucking believe it! Oh! Not a fucking cool man! Oh! He's dead. Nej, vi kan bara... Inte alltid de små trädena. Ah! Det är inte det är en anti-panzerhäcke. Ja! Här. Alltså, irgendwo ich muss auf der Straße... Oh! Ja då. Oh! Oh! Känns som fly. Där är en, där är en. Ser ni honom? Okej. Alltså, varför måste man bryta upp där borta? Ser bullshit. Ja, det fick han. Nice. Jag ska hjälpa. Okej, vi måste byta om nu. Ja. Där är han, ja. Jag ser han. Han har ett häng, han har fått rein lagt oss. Han är ju nog där. Jag ser att han är där kommer där utanför, vänster. Ser du dem? Ja. Och flera stycken, jag vänder lite vänster. Det är riktigt. Det är sett små i baden. Jag ser att han lugnt. Ja, jag vet, det är bara vi tittar på. Det är en pose. Jag kan skjuta honom. Jag rullar upp. Oj! Fan vad det är. Jag vet inte. Macht ihr mal bitte eure Tankmarkierung oder allgemein die Marker raus. Fan är du? Jag skjuter en smoke. Jag såg inte här, ni dölde bakom denna vagnen för fan. Klick! Klick! Höger här. Nu svänger vi för fulla moga. Oj. Så har vi kompis där fan. Vroom vroom, skjuta en! Fastnat. Nej. Det var växeln. Såg deras hopp precis. Ja, jag såg det. Jag var faktiskt sick. Here we go, baby. Oh, till hopp då. Oh, shit. Mästerhoppet. Punch it, boys. Oh!
Oh shit. Oh fuck. Oh shit. Shoot, shoot, man. Det är en av honom. Fuck sake. Kan jag köra fram? Oh. Alltså, de har inte fordrat på gatan. Jag sa också det. Och jag måste köra i denna stad. Here he is again. Starta motorn. Brum, brum. Starta motorn. Okej, så där är det! Åh! What the fuck är det som händer? Jag vet inte. Vad fan var det? Va? Alltså, på det bästa sättet. Ja, precis. Okay. Jag roterar. Vilken är jag ska ha? AP eller HE? AP, ja. AP. Bra, har den här. Jag springer ut och letar.